Annika. Vilket var det allmänna nödnumret i Sverige innan det 1996 ändrades till 112? 911. Kommer du inte ihåg 90 000? Nej. Det är klart du gjorde det, Annika. Egentligen. Hon blev så arg som började förstöra scenografin här. Vad håller du på med, Annika? Va? Jag viftade till bara. Det är ingen kommersiell kanal. Vi har inte råd med sånt här, vet du. Ja, Annika, håll dig still nu med labbarna.